musik betyder jättemycket för mig. Och både ur ett privat perspektiv men även i jobbet givetvis. Och just den här förmågan den har att sätta mig i olika känslor. Och det väcker känslor och någonting som jag använder med eller mindre omedvetet som ett verktyg. Vi har valt att stötta Musikbojen för vi själva jobbar ju väldigt mycket med musik. Och det är den största gemensamma nämnaren som våra lyssnare har. Intresset för musik och vi vet vilken nytta och glädje som det skänker. Och att då som bolag kunna hjälpa till och ge möjlighet att ge barn och ungdomar musikterapi är en otrolig privilegie för oss och något vi är jättestolta för.